Jag jobbar ju som innovationsstrateg på Science Park Borås och det gör att jag har lite insyn i alla möjliga projekt och försöker just lägga det här stora pusslet hur cirkulära kommuner kan bidra till att ett näringsliv skapar förutsättningar för cirkularitet. För det går inte att bara kommuner ställer om eller bara företagen eller bara vi gör någonting utan alla måste göra det tillsammans. Så det här är ju verkligen liksom någon typ av labyrint då. Men lite så här begrepp då, om vi nu ska prata cirkulär ekonomi, så brukar vi, eller vi som jobbar mycket med sådana här, vi blir lite slarviga. Vi säger hållbarhet och cirkulärt. Och, ja, men någonting kommer tillbaka, då är det cirkulärt, då är det bra. Så här. Så bara lite så där, behöver det vara så? Ja, hållbarhet, som jag sa, handlar väldigt mycket om att bli bättre, att förbättra saker, att välja giftfria material, att tänka på de sakerna som Mats pratade om idag är oerhört viktigt. Det behöver inte vara cirkulärt för den skull. Omvänt så kan vi vara väldigt cirkulära. Vi kan skicka saker fram och tillbaka på jorden massa gånger, inte alls hållbart. Så vi är ju som på jakt efter att hitta det där liksom nya systemen i detta. Och ofta då när vi pratar cirkulär ekonomi, då menar vi liksom den där delen i mitten där. Alltså både systemet som möjliggör en hållbarhet på något sätt då. Så det är ofta så. Ett annat sätt som jag brukar prata om det är det här, för det här är väldigt lätt att förstå. Det här tar man till sig väldigt intuitivt, att ja, men det är mycket bättre att saker och ting cirkulerar. Men jag tycker den här bilden är väldigt intressant också om man sätter det i ett organisationsperspektiv. Alltså ni som organisationer. För då kan man ju tycka så att den här linjära ekonomin eller det linjära sättet att göra saker, det är mycket lättare. Ja, men vi beställer nytt tyg så syr vi nya grejer. Så. Sen så är de över, vidare med dem någonstans så tar vi nytt. Det är mycket enklare. Ska vi återbruka allting? Det får inte bli en enda grej över. Ja, vad jobbigt det blir. Nu måste vi liksom ta vara på allting, allting som vi gör. Det är ju skitjobbigt. Men för mig så är detta väldigt mycket mindset. För det är samma sak om vi går över på denna sidan och säger att vi är cirkulära. Om vi tar företag som Tradera till exempel, som tjänar pengar på att vi delar saker. För dem framstår det ju väldigt konstigt om vi ska börja göra nya produkter varje gång någon ska börja använda någonting. Om vi har system färdiga för remake och hela den här delen, då blir det ju jättekonstigt att bete sig på det sättet, köpa nytt tyg på rulle hela tiden. Det känns konstigt. Så det här är väldigt mycket mindshift och man får inte glömma att vi är uppvuxna i den här världen. Ni kanske har lite exceptionella som jobbar så mycket med kanske material och systemförståelse kring de här sakerna, men ni har fortfarande vuxit upp i en värld som är väldigt linjär. Så även om ni tycker att ni tänker väldigt cirkulärt också, så ska jag påstå att det finns säkert många saker, speciellt om ni går utanför ert arbetsområde, funderar på hur ni köper datorer, hur ni kommer, vad heter det, transporterar er och allt sånt där. Väldigt lätt att man fortfarande är kvar i denna änden, även om vi är experter i vissa områden på det andra sättet. Så det handlar väldigt mycket om så att säga, mindshift och gå över på denna sidan och få det andra att bli konstigt. Och det är ett skifte. Jag brukar också nämna den som är i mitten här, som man då kan kalla för återvinningsekonomin. Och den är lite lurig tycker jag, för att den känns väldigt bra. Tänk nu om vi kunde ta den här skjortan och så kunde vi återvinna den och så blev det en ny skjorta. Bra, då kan vi ju fortsätta producera skjortor. Vi vet ju att det går att lämna på återvinning och så får vi fram nya skjortor så småningom. Det känns väldigt bra, men som Mats pratade om tidigare, dels då är det ju väldigt extremt svårt att återvinna kläder, dels på grund av knapparna och komplexiteten i det. Men också om vi skulle återvinna det här ner till fibernivå så är ju alla produktionsstegen kvar. Alla de här kemikalierna och färgningen och allting som Mats pratade om tidigare, det återstår ju fortfarande. Så vi har ju liksom, det känns bra som vi gör någonting bra, men vi har ju inte löst problemet egentligen att skapa det här cirkulära systemet på något sätt då. En fråga till er då. Jag har lite företag här och lite organisationer så här. Jag vill att ni pratar med den som ni sitter bredvid. Vilka av de här är cirkulära eller cirkulär ekonomi på något sätt? Prata en sekund med den som sitter bredvid. Vilka av de här företagen skulle ni säga är cirkulära eller cirkulär ekonomi? Ja.
Om ni är som de flesta som jag ställer den här frågan, så brukar de säga så här, ah, men Tradera, för de har hört mig säga innan så där, så att det är lite så där, ah, och så Stena är liksom så här, och de återvinner ju mycket och så där, och någon kanske tänker Spotify, alltså vi använder ju inte CD-skivor längre. En helt ny affärsmodell som bygger på att vi konsumerar mer musik, vi betalar mer pengar för musik, men inga materialflöden. Visst, det finns servrar och energiförbrukning, men det är liksom inga materialflöden, så vi har kopplat bort det där och så vidare. Och egentligen så är liksom själva poängen här, det är inte så här om de är cirkulära, utan vilken roll de spelar i den cirkulära ekonomin. För det är sällan det är ett företag som är bra på allt. Så börjar man titta på här, hur många av de här företagen skapar förutsättningar för andra att vara cirkulära. Tesla skulle kunna vara ett sådant företag. De är inte ett dugg cirkulära, men de skapar en bil som är ganska bra att cirkulera för en längre hållbarhet och så vidare. Går vi in på reuse och remake så hittar vi vissa företag här. Nudi till exempel, som är bra på vissa saker. Och tittar vi på Recycle så hittar vi Stena och Rangsell och andra. Så mycket här så handlar det om att förstå, vad är vi bra på? För vi pratar ju om det här, man letar efter svaret. Men någonstans kommer man hela tiden ner till att man måste utgå från den egna organisationen. Vad är vi bra på och vad är våran roll i detta? Så fråga är ju egentligen, var är ni cirkulärt starka? Och vilka bör ni samarbeta med för att skapa en hel cirkularitet? För det är väldigt osannolikt att ni kan göra det själva. Om ett företag säger så här, vi vill bli cirkulära. Så här, för er själva, det kommer inte gå. Alltså, möjligtvis IKEA som har kontroll på en total värdekedja eller något sånt här, så skulle det, annars så går inte det. Vi måste samverka på något sätt. Och här kan man fundera på då, är man duktig på design? Är man duktig på ny teknologi? Är man duktig på såna här saker som... Vi pratar plattformar och lite sådana här saker, att skapa engagemang och kartotek över vad det är vi har för någonting. Är det det vi är duktiga på, då kanske vi ska samverka mer där. Är vi duktiga på det här med symbioser och reparationer och andra sådana saker, då kanske vi ska bygga vidare på det och så jobba tillsammans kring de här frågorna då. Lite dyka ner i cirkulär ekonomi. Det finns, jag kommer inte ihåg nu, men 140 olika definitioner någonting sånt där, av cirkulär ekonomi. Så bara för att dyka ner och spetsa till det lite grann. När jag har tittat igenom dem där så brukar man landa på de här tre delarna. De är liksom återkommande i de flesta definitioner. Och när vi då pratar att produkterna cirkulerar, då menar man inom cirkulär ekonomi att produkterna används om och om igen. Så syftet är att de ska användas hela tiden. Det är liksom målet då. När vi pratar avfall så pratar vi designa bort avfallet. Vi pratar mycket mer design, inte att minska avfall. Det är ointressant egentligen, utan vi ska designa bort det. Men inte minst då, att det är ett ekonomiskt system, och här kommer ju affärsmodellen in. Vi kan göra jättebra saker. Vi kan gå ner och jobba hur bra som helst med vissa material och vissa saker. Men finns det ingen ekonomi i slutändan med det, då kommer vi inte finnas kvar. Så en långsiktighet i det ekonomiska systemet också. Ett väldigt så här konkret cirkulär ekonomi för dummies kallar jag det här ibland. Om vi till exempel tillverkar ett par byxor och så tänker vi så här att vi ska bli lite cirkulära. Då börjar de flesta tänka så här att de här fickorna skulle vi kunna återanvända, så att när vi gör nya byxor så kan vi använda de fickorna. Eller vi skulle kunna göra en väska på dem. Vi kan använda en del av benen här och så göra någon handtag och så där. Eller så kan vi då återbruka det här materialet, skära ner det och så kan det bli byggmaterial, eller vi kan hitta liksom vägar för det. I min värld så är det här cirkulärt hantering av materialet, men det är ingen cirkulär ekonomi. För här är en nedgradering hela tiden från den ursprungliga produkten. Så det här är lite grann det här mindsetet då. Cirkulär ekonomi är egentligen det här målsättningen, att de här byxorna ska vara byxor forever and ever. Med jättelång livslängd. Och det där ställer ju lite nya krav då. Vad behöver vi göra för att det ska funka? Kommer vi in på de här sakerna som design och alla de här delarna? Vi måste ändra hur vi gör saker, hur vi hanterar sakerna, hur vi kartför vad det är vi har och så vidare. Och framförallt så måste vi ändra mycket i designfasen för att det där ska vara ekonomiskt hållbart i längden.
Så ett stort systemskifte. Ofta så tänker vi så här, om vi struntar i loop 1 och 2, börjar titta på loop 3, 4, 5, hur hanterar vi dem? Då kommer vi ofta in i den cirkulära ekonomin. Att få de här byxorna att bli något annat en gång, det är inte så svårt. Att få dem att fortsätta vara byxor hela tiden, forever, det är mycket svårare. Så det är det vi liksom siktar på lite grann. Då. Den här bilden har två kolumner. Den ena säger återvinning, produkt, tillverkning, material, transporter, avfall. Den andra säger system, affärsmodell, samverkan, användning. Om ni pratar med varandra igen någon liten stund, när ni pratar om hållbarhet hos er, hållbarhet och cirkularitet, ur vilken kolumn använder ni oftast ord då? När ni börjar prata hållbarhet, pratar ni mest med ord i den kolumnen eller mest med ord i den kolumnen? Prata med den ni sitter bredvid. Är det så? Vilken kolumn använder ni oftast ord ur? Ja, ska vi köra en sån här klassisk handuppräckning? De som säger den vänstra kolumnen räcker upp en hand. Merparten här ska jag säga. De som säger den högra kolumnen räcker upp en hand. Ja, var väldigt lätt räknat. Det är 2-3 stycken där. Och det är svaret på liksom, ja, men, är det något bra eller dåligt med det här? Nej, det är, man måste använda ord ur båda kolumnerna om man ska prata riktig omställning. Det är lätt att man hamnar här för att det är så konkret. Det är produkter, vi ser avfallet, vi ser de här sakerna. Det är lätt att tänka på, det pratas mycket om de här i hållbarhet. Man börjar där, det är lätt att förstå. Det här är mycket svårare, krångligare. Båda två är lika viktiga, men om man inte pratar samverkan, om man inte pratar affärsmodell, hur det här väver in i organisationen, då kommer det inte bli en omställning. Då kommer det bli ett förbättringsarbete som man är inne i. Och då försöker man så att säga att minska sitt avtryck. Man gör inte den stora skillnaden och skapar något nytt system. Då. Så det kan ni ta med er och fundera på. Om vi börjar prata om sakerna i den högra kolumnen, vad skulle det betyda i sådana fall? Då? Jag hoppar lite grann framåt här. För jag sa ju det att jag pratar mycket om affärsmodeller. Och det kanske tycks lite konstigt om man jobbar på Operan eller Stadsteatern. Så här affärsmodell, man kanske förknippar det mycket med företag. Men för mig så är det väldigt mycket att det hänger samman med ekonomin. Och då är det så att går man in i cirkulära affärsmodeller och börjar säga, men hur kan liksom ekonomin i det vi gör hänga samman med det här? Då finns det ett antal affärsmodeller som tar bas i den här modellen som Mats visade tidigare från Ellen MacArthur. De här olika looparna och så vidare. Och det finns egentligen 5 stycken affärsmodellsprinciper. Och de här kan man ju hålla utkik för och börja tänka på, hur kopplar de till min verksamhet och min organisation? Om vi tar de här i tur och ordning så finns det här som vi brukar kalla för hyra. Man hyr saker. Om vi tittar på det ni gör idag, vad skulle ni kunna hyra? Vad skulle ni kunna hyra ut till andra? Andra teatrar eller andra verksamheter och så vidare. Hyra brukar vi som jobbar med affärsmodeller säga att det där är jättebra. För att om ägandet stannar kvar hos den som liksom har produkten, då kommer man in i en massa positiva loopar. Ju bättre kvalitet, ju längre håller det, desto fler gånger kan jag hyra ut den här produkten. Jättebra loop. Istället för tvärtom, att låg kvalitet, då går den sönder snabbt så kan jag sälja en till. Så hyra vänder ju på det egentligen och är väldigt bra. Men den har också visat sig vara väldigt svår. Och det har med beteende att göra. Vi är inte vana att hyra saker. Om jag skulle säga så här, men jag har ett erbjudande här, hyra en t-shirt. Hur många ska hoppa på det direkt? Ah, känns det där va? Eller underkläder ännu värre. Liksom så här. Det är klart man inte vill hyra det. Samtidigt så går vi på ett hotell och sover i en säng på lakan som folk har använt massa gånger för oss. Reagerar inte över det. Jag tycker det är lyx att bo på hotell. Så det är så här, men det här är beteendegrejer. Det är inte naturligt att komma in i de här sakerna. När man lyckas med det, vi har ett företag som heter Houdini som tillverkar kläder och börjar hyra ut saker. De identifierade just detta och sa det att vi börjar med skidkläder. För det är dyra kläder, vi är vana att hyra skidutrustning. Vi använder kläderna väldigt liten del på året.
det finns ett naturligt beteende att kunna acceptera att hyra skidkläderna. De hyr inte ut hela sitt sortiment. Så där har vi återigen kopplingen till verksamheten. Vad är det vi har och vad är det som passar då i detta? Nästa så att säga, affärsmodellsprincip är delningsplattformar. Hjälpa till att dela. Josefin pratade om det här med att inventera möblerna och veta vi behöver stolar här. Jaha, de står på våning 3 där. Där kan vi hämta dem. Bara det gör ju att stolarna används mera istället för att det köps in nytt. Då. Att fundera igenom, vad är en delningsplattform för er? Och ni har kanske vissa liksom steg på gång där då för att kunna dela saker. Ytterligare väldigt, väldigt viktigt. Men också att skapa samarbete då med de som har delningsplattformar. Nästa tror jag ni är väldigt bekant med, det är ju förlängd livslängd. Det är allting man har med reparation, uppgradering och refresh och allting sånt där att göra. Det är i sig en affärsmodell att leverera en tjänst istället för en produkt. Så det tror vi kommer dyka upp mycket, mycket mer nu då. Sen finns det två till. Det är då återvinning. Och det är vad jag lite slarvigt kollat här för cirkulär värdekedja, det vill säga den gröna loopen här, det biologiska kretsloppet. Tyvärr är det så när vi kommer till textiler så kan vi i princip plocka bort dem. Jag raljerar lite som Matt gjorde där, att det går inte att återvinna textilier till nya textilier. Det är så jäkla svårt och görs i så liten skala idag. Så i princip, det kanske blir det aktuellt om några år, men just nu så är inte det aktuellt egentligen. Samma sak med biologisk nedbrytbarhet. Det finns en startup som gör kläder som kan komposteras. Men det är en startup. Jätteintressant, men i praktiken vi är inte där ännu. Så egentligen så ska man hålla utkik för de här tre affärsmodellerna när det kommer till allting som har med textil att göra. Allting som kan gynna det där blir är en fördel egentligen då. Jag tänkte jag ska göra så att jag hoppar över till hur. Men hur gör man då? Då har vi samlat lite verktyg på circularhub.se. Ett av dem är någonting som kallas för Circular Business Toolkit. Och det här har väldigt mycket med design att göra. Att göra rätt designval för detta. Och det är helt enkelt, det finns massa sådana här modeller. Jag tror många av er känner till några av dem redan. Men det här är ett jättebra utgångspunkt. Att gå in och få liksom ett kartotek och gå igenom de sakerna man har för att se vad kan man göra. Och få idéer till tankar på det här. Då. Och det finns en annan sån här modell kring strategier. Det här är Ellen MacArthur igen då, som ju tittar mycket på detta. Som också har en modell för hur man kan tänka när man går in i de här processerna. Ni har ju säkert liksom jobbat er igenom hållbarhetsmålen. Och gått in i dem och börjat försöka förstå vad kan vi göra. Det här är ytterligare sådana modeller som kommer nu som har med cirkularitet att göra, cirkulära affärsmodeller. Där man på motsvarande sätt går in och tittar på, i detta fallet då, fokus på design. Hur kan vi göra för att det ska stödja de här sakerna på olika sätt då? Och det finns på samma sätt som globala målen massa frågor och målsättningar inom de här olika perspektiven. Då. Jag ska inte gå in i detalj utan ni får ju det här materialet. Det finns då på Circular Hub och där finns också länk till det här som är en online-tjänst för att angripa detta helt enkelt. Så den går ut på att man svarar på lite frågor så man loggar in på den här hemsidan som ni har där och så kan man helt enkelt ta sina produkter, sina material, vad det är för någonting. Och så kan man svara på ett antal frågor. Och så landar man i olika designstrategier för det då. Så det här är ett verktyg, ett hjälpmedel helt enkelt i de processerna. Det finns andra verktyg. Det finns processverktyg som man kan jobba med för att få igång de här diskussionerna kopplat till det cirkulära. Det här är ett verktyg som vi har använt ibland som vi kallar för product looping. Om man har mycket produktfokus så handlar det helt enkelt om att identifiera vad är det som kommer in. Vad skulle vi kunna göra det ut? Men sen också att man kopplar värde till det. Vad är insatsen och vad finns det för värdeökningar i den här processen? För att få en förståelse för, är det värt att göra detta? Är det bra att göra detta?
Vad skulle vi kunna göra något annat och vad blir värdet av det då kopplat till insatsen? Så helt enkelt skapa lite struktur i de här processerna för att ta sig vidare då. För det finns, som jag var inne på i början, det har inte ett svar utan det finns många svar på de här frågorna. Här är ett annat litet verktyg som man kan använda för att fundera igenom de här stegen. Hur kan vi använda mindre, använda saker längre, använda saker igen eller kanske till och med då få tillbaka i det här biologiska kretsloppet. Så på Circular Hub så hittar ni massa sådana här verktyg som används. Här har ni de olika affärsmodellerna, affärsmodellsprinciperna som jag pratade om. Där man helt enkelt kan gå igenom och fundera på hur relaterar de till min verksamhet. Om vi skulle hyra, vad är det för någonting? Om vi skulle återbruka eller dela eller reparera, vad är det för någonting då som vi kan leverera i detta? För att få en förståelse, vad är min styrka? Och då blir det också lättare att samarbeta med andra. Så en startpunkt det är att testa de här olika verktygen helt enkelt. Och gå in och jobba mer aktivt med även de cirkulära frågorna. Jag har en bild till här jag tänkte visa. Vanliga misstag när man går in i det här med cirkulär ekonomi. Ett är ju då såklart att man använder konstiga material. Och att man inte glömmer det här. Jag tror Mats, du kallar det för processen lite grann. Det är ju inte ovanligt att man byter ut till ett nytt material. Men så använder man mera. Vi hittar det här fantastiska materialet. Vi kan göra allt med det. Vi kan göra massa grejer med det. Och så har vi själva verket producerat mera än om vi hade använt det andra materialet. Ett annat sånt här klassiskt case är att vi tillverkar en jacka och så har vi med ett sånt här litet sykit så att man kan laga den. Det är ju hållbart, då håller den ju längre. Ända till dess att det visar sig att det är ingen som gör det. Då har vi tillverkat massa sån här sykit som vi lägger i jackorna som ingen använder. Så vi har försämrat hållbarheten. Och det här systemtänket och det kommer in då i de delarna. En annan del är att man ofta jämför sig med det linjära systemet. Det vill säga vi är mindre dåliga. Om vi jämför hur den här stolen är tillverkad, då är den här det vi gör mycket bättre. Jo, fast vi ska inte jämföra oss med det som inte funkar. Vi ska jämföra oss med det som är bra. Och det är också ganska klassiskt att man försvarar sig själv då. Och sen då att man inte tror att man kan göra det helt själv, utan det är alltid, nästan alltid bygger på samarbete. Och så det här då att man struntar i det man inte kan kontrollera är också väldigt vanligt. Man pekar på allt bra man gör, men någonstans i detta så är det ju ärlighet och transparens är viktigt. Göm inte undan det som inte funkar, utan lyft upp det istället och acceptera att det finns där. Så det är väldigt viktigt då. Vi har en labbmiljö hos oss där vi testar sådana här saker, jobbar med det, och målsättningen för oss är ju på något sätt att ändå skapa någon slags bra omvärld för oss då i detta. Så jag får väl sluta som jag började då och säga det att det finns inte ett svar, utan det viktiga här är att ni lär er, går ner och funderar på just eran verksamhet, det är där ni hittar lösningarna. Vi jobbade med ett företag som heter Stjärna. Jag vet inte om ni känner till det. De gör hästkläder. Och vi började prata om de här, liksom, vad är strategin och sånt där. Och då sa de det att jo, men när man rider Islands häst på Island, kanske någon av er har gjort, då är det så att då får du inte ta med dig ridkläderna dit. För de har levt så isolerade, de hästarna, så det finns risk att du smittar dem med någonting som du har med dig. Så du måste köpa nya ridkläder där. För mig då så är det, aha, här har vi någonting. Här går det att skapa något cirkulärt. Då kan man ju tänka, men då måste man ju köpa nytt där. Jo, men vad händer sen? Här är en unik situation, en unik företeelse som vi inte kan ändra på. Där finns möjligheten att skapa detta. Så fundera på just vad är det som är unikt med just er verksamhet. Och börja fundera på hur kan ni ändra på reglerna inom det. Då kan ni antagligen göra väldigt mycket mer för hållbarheten än de här små förbättringsstegen då.